Den är kamera elektra. Tänk om jag har tagit med mig futariet om sen någonting. Vilken miss det var. Vilken tur att det var ett treknapparspel nu som helt bara tre knappar. Jag har fler där! Nu sprängs hela tabbet. Precis. Så roligt har vi på spelträffarna i Göteborg! Precis. Game Matsuri version 1.5. Fan vad häftigt va? Jävlig grej. 1.5. Jag har ju liksom inte ens sett det vanliga Mushihimesama. Alltså ettan. Inte på PCB. Only on PS2. Änna. Nej, jag tror inte. Jo, det kanske jag har gjort för sig. Jag får inte vara det för något. Ja, Continue var tvungen att vara på annars. Spelängs PCB annars. Ja, precis. Annars får man inte skriva. Mm. Man får inte skriva. It's shut down and it starts. Okay. Shut down. Get down. Oj, oj, oj. Vi är fint och gay! Let's just fint och gay. Börja spela Marvin Gaye snart också. Let's get it on! Barry White. Do-do-do-do-do! Feels so good. I lay you down by the fire. My lady. Fosforet glöder. Häftigt. Tror du de skulle ha på att bara remix hela tiden också? Ja, men vad fan? Är knappt joysticken fel håll eller? Nej. Du kan ju inte sitta på golvet till det spelarna. Jävlar. Fast du är sen 666. Jag vet. Jädrar var fräscht. Och det är bra för filmningens skull att du sitter där nere. Ja, precis. Vad är innebörden av det? Visar vilken rank han har. Jaha. När du kommer över 10 000 så lyser han i grön. Så du kommer ytterligare lite högre. Lite skönare bossmusik tycker jag. Jag tycker musiken är kass inte riktigt så. Det är bara fjällbanan som är god i den vanliga. Och i den här så är det lite disco-soundtrack. Så det är lite mer Dungeon Favron då. Du säger att du inte gillar Prince. Hur fan är det här med det? Börja filma vertikalt. Sen går det över till. Jaha.
www.ilandsproblem.com. Fan, ingen eltråd, det var det här nu. Ja, nu är jag över 10 000. Nu ser jag att han lyser och stått den. Fan, så jag börjar gå fort. Gött. Det är riktigt jävla reflexspel. Jag brukar bara göra lite fram och tillbaka. Ibland går det, ibland går det inte. Den sänker inte ranken, eller? Nej. Du förlorar inget i score heller på att den bombar? Nej, jag tappar alla mina bomber bara. Jag går ju nere framme sen. Men jag inte död. Och det är ju det. Det är ju den lilla detaljen. De hela örthusen har jag aldrig fattat hur man mjölkar faktiskt. Han bara ligger på dem. Med C-skott eller? Eller skjuter du inte? Jo, du ligger och skjuter på dem. Om du ligger ovanpå dem så öppnar man sig inte. Okej. Okay. Och det är bara när de öppnar man kan döda dem? Ja, precis. Aha. Autobombo! Min shuriken då. Jag skulle ha rattat en färgmunition på. Man ser ju fan inte vad färgen är. Det räknas inte som helst, fattar du väl? Jag rattar in en så jävla hög! Ja, den är för hög. Det var bra att du kör med låga skämt och det är mer på golvet. Indeed. Men när man dör så dippar ranken lite, va? Ja, då tappar du hälften av dina kristaller. Ja. Men alltså, är det i grunden samma spel som du känner samma? Ja, fast de har typ en... Själva gameplayet har ändrats lite. Ja. Nu har du inte spelat PS2-porten heller, Jerke. Nej. Det var den jag spelade när jag hade köpt mitt eget på. Ja, SPG Luda också såklart. Men... Mm. Så jag spelade ju bara Range Mode. Det är lite mer lik Matsuri än original. Mm. Det är autobomb och mer skott. Sugen på att köpa det. På den här? Ja. På ettan då? Köp ettan, det är grymt. Mm.
trafikmässigt och så är det liksom ingen skillnad. Nej, det är inte det. Det är lite mera... Det är lite mera ös i detta typ. Och lite mera lyseffekter och sånt där. Men liksom själva filerna och allt sånt där. Ja, paletten är lite tweakad också. Ja, lite kanske. Men det är liksom ingen stor film alltså. Mm. Man spelar inte det här och så får man se det gamla och tänker, åh, vilken skit. Så håller den till förfaring. Inte ikonerna lite ändrade också? Ikonerna? Ja, alltså jag menar pickups, bomber och sånt. Ja, du förlorar ju bara rank. Det är rätt kul att ta den externen också, till skillnad från när jag spiggade ur två. Nej. Ja, om man inte plockar upp så man har en... Ja, om du inte plockar upp. Uranken i botten i alla fall. Det är lite tur där, för det börjar funka riktigt.
Lurigt. Ja, fan, man får dö nästan på en bonuskina. Typiskt. De stora maskarna i slutet påminner lite om tusenfotingarna på Futari. Glory wings.